Egentlig veldig bra, veldig solid fram til tre, fram til kanskje 60 minutter eller noe. Rundt der så begynner vi å tappe det litt. Jeg vet ikke om vi følte oss litt for sikre på at det var liksom kjørt, eller ble litt nervøst på slutten der. Men vi holder i land tre poeng, det er det viktigste. Så vi kan være veldig nøyd. Nei, vi har ikke kikket noen ting på dem enda. Vi tar bare en kamp av gangen, så vi har vært fokusert på denne kampen nå de siste dagene. Så er det bare å omstille og gjøre seg klar til onsdag fra og med i morgen, egentlig. Det er dem som plukker ut. Jeg har ikke sagt noe i hvert fall. Jeg vet jo ikke om noen av de andre sier at de ikke er i form eller sånne ting, men så vidt jeg vet så er det treneren som velger det, og jeg synes det er mange som er i bra form. Vi har et lag, hele laget egentlig er i ganske bra form, er en bra steam, så det er det vi trenger når vi spiller så mange kamper, så da trenger vi at alle bidrar, og det synes jeg at vi gjør nå. Ja, altså det var en av verktøyene vi hadde. Vi ville gjøre litt forskjellige ting. Altså det er en fotballkamp, man må variere litt. Noen ganger presser vi høyt, noen ganger må vi... Kalmar er et ballskikkelig lag også, som er god til å holde i ballen. Så man kan ikke bare løpe og presse. Det var varmt i dag også. Så jeg synes vi klarer å gjennomføre en god taktisk kamp. Nei. Men jeg var litt tung når jeg kom her. Jeg hadde gått en periode med kanskje... Ja, en ting var at jeg ikke hadde spilt så mange kamper de siste par månedene før jeg kom hit, og innen det så hadde jeg spilt en del kamper og trent som kanskje ikke var helt på det nivået som det burde være på. Så jeg trengte litt tid på å komme ordentlig i gang, få i gang maskineriet. Jeg er ikke 22 år lenger, så jeg trengte litt lengre tid enn det jeg trodde. Vi får håpe det sitter nå, og at jeg kan fortsette å bidra sånn her, det er det jeg vil. Så der, Elias. 3-2. Nu här mot Kalmar. Ja. Vad tycker du om matchen och lagets insats? Nej, men jag tycker vi gör en bra insats fram till sista 15 kanske. Där vi blir passiva och liksom låter dem komma in i matchen. Vi vet att Kalmar är ett spelskickligt lag och liksom att de kommer ha mycket boll. Och jag tycker att vi accepterar det på ett bra sätt. Att de fick spela runt oss och sen så vet vi att de kommer att försöka trä in bollarna och där hugger vi och då gjorde vi det och så snabba kontringar. Så det är en bra match i 75 minuter, 80 minuter. Jag ser att du har ett par stygn där i ögonbrynet. Var det armbågen där precis innan deras första mål? Ja, precis. Fick en armbåge. Ja, det är väl inte så mycket mer att säga. Lite surt att det inte blev frisparkare eller någonting överhuvudtaget. Så är det ibland. Ja, det var väl den första armbågen och sen var det glidtacklingen som jag också tror var på dig. Där jag tror de fick fördel och gjorde mål på det. Ja, den är helt orimlig. Jag fattar kanske att armbågen är svår att se, men den där kapningen är... det är orange kort på det fan. Hur påverkas man av att spela så här många matcher på så kort tid? Men det är klart, man försöker göra så gott man kan och kämpa på helt enkelt. Har du hunnit kolla någonting på Apoel? Vet du vad som väntar där på onsdag? Nej, inte mycket. Nu har jag haft fokus på Kalmar här och sen så vi börjar väl, ska vila nu i kväll och sen är det på träningen imorgon och så då kommer det väl vara lite video och lite koll på nästa motståndare. Hur är känslan i gruppen just nu? Det verkar som att ni har rätt kul tillsammans och så. Ja, verkligen. Trivs väldigt bra att komma till Kaknäs, komma till Tele2. Bra träningsmiljö. Vi jobbar stenhårt och det, jag tycker det syns på planen också att vi har roligt ihop och att vi jobbar hårt. Du har ju fått spela väldigt mycket vänsterback nu. Börjar du känna dig mer bekväm i den positionen och tycker du det är kul att spela där och så jämfört med mittfältare som du egentligen är? Absolut, jag känner mig bekväm varje dag som går här. Men som sagt, jag kan spela både mittfält och vänsterback. Men nu Pierre fick en liten skada här nu senast, så då är jag där. Vad tycker du om din egen insats idag? Jag tycker den är ganska stabil. Sen kan man kanske önska lite mer offensivt kanske. Vill komma runt så mycket jag kan, men det var på håret några gånger i första halvlek att man kom ner på kortlinjen, men det kommer nästa match. Perfekt, tack så jättemycket.
Sådär Joel, 3-2 mot Kalmar hemma. Vad tycker du om lagets insats kan vi börja med? Jag tycker i första halvlek klass, vi gör det vi ska göra. Även tidigt på andra halvlek, jag tycker vi spelar bra fotboll. Fokuserar på att komma bakom dem, det gör vi. Kommer loss flera gånger, så jag tycker vi följer vår spelidé. Sen lite tragiskt i slutet att vi släpper in lite mål, men det är också... De gör ett bra mål, sen det andra målet tycker jag att det är frispark, men jag vet inte varför han inte väljer att blåsa, men det är vad det är. Var du nervös i slutet där? Ja, det var ganska nervös. Plus när det blev typ 102 minuter, så att ja, jag var så här, lite skakig i alla fall. Men jag hoppades på att alla kunde fullfölja uppgifterna, och det gjorde vi, så att det var det viktigaste. Hur är känslan i gruppen just nu? Det är bra lagmoral. Alla alltså, fokuserar på sina jobb, bra kompisar med alla. Alla vibar och så, så att nej, jag tycker det är ganska bra. Det måste ju kännas väldigt skönt att man kan rotera så kraftigt som vi gör i den här matchen och ändå vinna och rätt dominant. Jo, men det är viktigt att alla spelar, för vi vet att alla kan komma in och förändra matchen, så att självklart är det inte konstigt att folk spelar idag, och jag uppskattar det. Kim och Tolle, att de ger alla chansen liksom, så att det är fint. Du är ju helt galen form just nu, du gjorde ännu ett till mål. Skulle du kunna ta oss igenom det målet du gjorde? Ja, så det var Gustav, det var han som gjorde all förra. Vet jag, gjorde ingenting egentligen. Att han dribblade förbi typ fyra spelare. Sen så, det är sjukhet, det är inte många som tänker på det, men Kalle släpper faktiskt bollen. Det är det som gör det, alltså allt. Så såklart, Gustav gjorde det fint, men så fort han släpper bollen, och då är jag mot målten och jag ser att han går åt ett håll. Alltså han försöker finta mig och jag märker det direkt. Så att jag öppnar upp kroppen och han tror att jag ska skjuta på bort det. Så det var bara att lägga in den i första. Så att, både du och Gustav sprang ju cirklar runt deras försvarare den här matchen. Det är nästan konstigt att det inte blev fler superfarliga lägen. Den här frågan har du säkert fått en del nu redan, men din ramsa som du har fått, kan du berätta lite för supportrarna vad du tycker om den? Alltså jag tycker den är klass, alltså jag har ingen aning. Jag tror de hittade på den mitt i matchen, så det var det som var lite alltså, coolt med det liksom. Nej, alltså jag var inte alls förberedd på det, och så gör de det. Så det, vad ska man säga, det enda jag kan visa är tacksamhet, det är att jag gör det jag gör på planen, så de får njuta. Det är väl det jag kan säga tack liksom, så att nej, jag uppskattar det verkligen. Du har ju fått spela väldigt mycket nu. Hur påverkas kroppen av att spela matcher liksom var tredje dag? Jag tror att det sitter mycket i huvudet, det handlar också om hur mycket man vill. Så att det är det. Jag tror alla spelar lika mycket, så att man kan inte bara tänka på sig själv. Alltså det är någon annan som är lika mycket, så att jag tror bara att vi alla visar uppskattning. Det är många som kan spela, så att man får den tiden att vila i alla fall åtminstone lite. Sen så får man ta hand om kroppen själv när man är hemma, så att ja. Peter Kisfaludi pratade jag mycket med förra året, och han berättade då bland annat om när han signade dig. Jag tror du var typ 10 eller något sånt. Och han kom hem till dig och din mamma. Och han hade väldigt, väldigt mycket gott att säga om dig. Nu går det ju rykten som du säkert har sett om att han är på väg till Djurgården. Vad tänker du kring det? Inte så mycket. Så jag vet inte vad han kommer för roll. Men det är klart att man är alltid tacksam. Han har gjort mycket i fotbollen för mig. Dels BP. Så att det är klart man är alltid tacksam över det. Sen så vet jag inte, som jag sa, vad han kommer för roll. Så att jag har ingen aning liksom. Men kul. Kul att man kommer till alltså, Sveriges finaste klubb. Så att ja, det är det. Super nu på onsdag. Har du hunnit kolla något på laget eller är det något? Jag vet vad det är för lag, men jag har inte kollat så mycket. Som jag brukar alltid säga, jag går in i matchen tom och tänker bara liksom, jag ska göra det jag ska göra. Sen så får vi se vad som händer. Blir det två mål till i den matchen också? Det får vi se. Kan inte säga någonting i förväg, men spelar min fotboll så vi får se. Skitbra, tack så mycket. 3-2 mot Kalmar. Vad tycker du om matchen? Vi har inte jättemycket boll generellt sett, känns det som. Vi springer väl ganska mycket försvarare första halvlek. De får mycket boll, vilket vi på förhand vet också. Det är ett lag som vill ha boll. Men de kommer väl inte till så jättemycket farlighet egentligen. Sen är vi sylvassa i kontringsspelet och vi använder det som ett vapen, och det gör vi fullt ut idag. Så det känns bra att vi kan vinna på det sättet också. Det är väldigt mycket matcher just nu, så det roteras ju en del. Men ni där i mittbackarna, ni får ju spela 90 efter 90. Hur påverkas du fysiskt av sånt matchande? Jo, men det är väl klart att det belastar kroppen mer än vanligt. Sen klarar vi av det. Man får vara professionell och göra alla bitar extra noggrant. Och sen är det väl en match och det är bara att gnugga och infinna sig i det liksom. Så det finns inte så mycket tid att gnälla. Det är bara att köra liksom. Sen behöver vi verkligen vila, så har vi ju
har vi spelare som kan spela det också. Så ja, än så länge funkar det bra. Du gjorde minst en offensiv rush som jag såg där du sprang med ut på kanten. Det gjorde du en del förra säsongen, men man har inte sett av det lika mycket den här säsongen tycker jag. Är det någonting du gillar att göra? Ja, det är det. Sen har jag väl nu kanske blivit lite bättre på att välja mina tillfällen. Så det är väl kanske därför man inte har sett det lika mycket. Men jag försöker att göra det när jag får läge liksom. Men sen ska jag inte springa iväg bara för att lämna Isak själv där bak. Så det är väl lite det jag har ändrat kanske. Men jo, generellt sett så gillar jag att ha med det. Du har säkert läst rykten om att Peter Kisfaludi kan vara på väg in till Djurgården. Som jag har förstått det så har ju ni jobbat mycket tillsammans. Han var din tränare i många år i BP. Vad tänker du kring att han potentiellt kommer till Djurgården? Skitkul. Det är väl den tränare jag haft mest år då i mina ungdomsår som sagt. Så vi känner varandra jättebra och det är en otroligt skicklig tränare och scout. Och ja, han kan fotboll jättebra. Så det är klart att det hade varit ett bra tillskott för Djurgården. Nu är det APL hemma på onsdag. Har du hunnit kolla någonting på dem eller vet du någonting om laget? Nej, faktiskt inte. Vi ska väl kolla med laget. Men jag ska inte säga att jag har suttit och kollat på cypriotiska ligan eller deras kvalmatcher innan. Det har jag gjort. Så vi får se vad de har att komma med. Skitbra. Tack så jättemycket. Tack. Sådär Marcus, det är 3-2 blev det till slut mot Kalmar. Vad tycker du om matchen och din egen insats? Nej, tycker vi gör en helt okej match. Första halvveckan är väl stabil. Vi kanske borde haft lite längre anfall i perioder, men vi straffar dem på två omställningar och leder med 2-0. Så det gör vi väldigt bra. Sen har vi full kontroll i andra också tycker jag. Sen kommer Kalmar in i matchen och blir onödigt spännande på slutet. Du har kastats in i hetluften här direkt. Det är ju matchen nästan var tredje dag och du har... jag tror tanken var att du skulle roteras bland mittbackarna, men nu har du fått spela en del ute på högerkanten. Hur känner du att din kropp mår och så efter dessa matcher? Nej, men jag känner mig rätt så bra i kroppen. Jag har inga större skavanker. Så, jag är glad för alla minuter jag kan få för att komma in i matchform. Sen är det har det varit lite olika positioner, men det är så det ser ut nu. Jag tar den speltid jag kan få. Så. Och där Kim och Tolle vill ha mig. Hur skulle du säga att känslan i gruppen är just nu? Ja, men jättebra såklart. Vi har en fantastisk fantastiska veckor och månader här bakom oss med väldigt bra resultat. Så det rullar bara på. Det gäller bara att vi fortsätter göra samma jobb varje dag. Och är ödmjuka inför varje uppgift som kommer. Nu är det fullt fokus här på Europamatchen på onsdag. Kände du dig någonsin nervös där? Det var ju väldigt nära ett par gånger att det skulle bli 3-3. Nej, jag tyckte vi redde ut det bra, även om det blev, som jag sa, onödigt nervöst. Men en stabil match som vi gör bra. Har allt fokus varit på Kalmar nu eller har du hunnit ta en titt på APL ännu? Nej, vi har bara fokuserat på Kalmar. Matcherna kommer ju väldigt tätt här, så vi hade en genomgång med Kalmar här igår inför träningen där. Och sen, idag gjorde vi matchen och från och med imorgon så blir det väl fokus på APL. Kalmar hade en hel del boll, speciellt i början, men det verkade funka rätt bra för det var snabba omställningar som ledde till mål. Var det planerat eller? Nej, Kalmar är ett bollskickligt lag så oavsett vilka de möter så kommer de ha mycket boll. De är skickliga på att hålla i den och trilla runt på mitt plan. Sen skapar de inte så mycket och så snodde vi bollen av dem några gånger och då blev det ju mål två gånger där i första halvlek. Så. Hur skulle du bedöma din egen insats i den här matchen? Det kändes väl helt okej. Svårt att säga så mycket. Jag försökte fylla på i offensiven, sen kanske inte det var min primära roll idag utan mer balansera defensivt och stänga till bakåt. Så det är helt okej, sen vet jag att jag kan bättre.
det var en del väldigt tveksamma situationer tyckte supportrarna med domaren. Det var Elias Andersson fick en armbåge i ansiktet och sen glidtackla bakifrån där Kalmar fick fördel och gjorde mål på det. Har du något att säga om domarinsatsen? Nej, det har jag väl inte. Matchen är spelad nu och vi vann. Det är det viktigaste. Hur återhämtar man sig när man bara har så lite ledig tid och det är så mycket matcher? Nej, men jag har jättebra uppbackning av vårt medicinska team. De kommer ut direkt på planen efter matchen med sportdryck och energidryck och allt möjligt som vi kan fylla på direkt. Och sen när vi är nere i omklädningsrummet så finns det saker att tugga i oss. Så det är äta, vila och sova. Det är inte svårare än så. Skitbra. Tack så jättemycket. Så, 3-2 hemma nu mot Kalmar. Vad tycker du om matchen? Tycker att vi är hänsynslösa i liksom framför mål när det ska avgöras. Där är vi extremt bra idag. Kanske det bästa jag har varit med om när det handlar om att liksom göra mål. Vi hade ju nere i Värnamo där det kanske var tvärtom. Så att idag så gör vi mål på de chanserna och det är väldigt stabilt. Hur laddar du om på den lilla lediga tiden ni har mellan matcherna? Det blir ingen ledigt med tanke på att vi måste komma in och köra. Så att, nej, men det handlar ju om att liksom vila kroppen. Jag menar, det är tätt på given nu. Så att, jag menar, mycket spelare på många minuter. Det är så vi vill ha det. Så att, det handlar om att liksom äta, sova och göra de basic grejerna för att liksom komma rätt i fas. Så att det blir kul. Asoro hyllade dig i media nyligen och sa att du hade varit som en storebror åt honom. Och att du hade legat på honom en hel del för att han sa att du visste att han kunde mer än vad han presterade på planen. Vad tycker du om det och vad tycker du om hans utveckling generellt? Det är såklart jättekul att höra, men jag menar, det första gången jag såg honom så det var en exceptionellt bra fotbollsspelare. Så man har liksom bara väntat på att det ska blomma och jag menar, han med hans speed och liksom hans sätt en mot en, jag menar, det är ingen som kan matcha det. Så att, det är jättekul att han liksom har anammat det och nu är han ju liksom i extremt bra slag. Så att, och då ser man hur bra han är, så att, det är väldigt imponerande. Samma sak med Wikheim, han har ju blommat ut rejält också. Var det någonting man kunde se tidigt att han hade väldigt mycket i sig som han bara inte lyckades få ut på matcherna? Ja, men det är klart att någonstans så har han ju enorma kvaliteter och det har man ju också sett i träning. Han är också väldigt bra på att liksom ta sig an spelare en mot en och så. Och sen vet jag också, det har ju tagit tid för mig i vissa andra klubbar att liksom komma igång. Så att, ur den aspekten så är ju han liksom, han tar ju steg varje dag. Jag tror fortfarande inte vi har sett hans bästa. Idag tycker jag nog att så bra som han var idag, det är hans bästa match i år, absolut. Sättet som han rör sig, tappar inte boll, visar sig bra en mot en, stänker två, gör en assist. Så att idag är han ju liksom otroligt bra. Sabovic är tillbaka i Djurgården. Hur mycket tror du han kan bidra med och hur känns det att ha tillbaka honom här? Nej, men jättekul. Jag spelade med Bess när jag var här under förra sessionen. Då såg man att det var en stor talang och sen nu när han har varit och kört med oss, det är en extremt bra fotbollsspelare. Enorma kvaliteter, bra på bollen, bra fysiskt spel, jättebra fotbollsspelare. Så det är mäktigt imponerad. Det enda som jag liksom fundersam över, det var när jag frågade om han var född 94 och han sa att han var 98. Då kände jag att han har en ljus framtid. Det känns som att han har varit med längre liksom. 8 år yngre än vad jag är. Så att, ja. Det tär på en ibland. Ja, det förstår jag. Apoel från Cypern kommer nu på onsdag. Har du hunnit titta något på dem än? Nej, ingenting. Vi har inte gått igenom dem än. Vill jag göra det imorgon. Så att det är liksom, där tycker jag att den här gruppen är jäkligt bra. Vi fokuserar på närmsta hela tiden. Det är tätt på given som jag var inne på. Vi spelar extremt mycket matcher. Liksom nya motståndare hela tiden. Så att vi måste ju vara där och liksom foka på de som kommer här närmast. Så vi har inte lagt en enda sekund på Hapoel. Det lär vi börja göra från mig i kväll. Hur är känslan i gruppen? Du har ju varit här ett tag nu. Så känner du någon skillnad med hur det har varit tidigare med spelarna som vi har nu och så? Nej, men alltså det är bra gäng. Vi har roligt tillsammans.
Jag tycker att det speglar på när vi är ute på plan. Vi är liksom en enhet, vi står upp för varandra och liksom gör det jobbet. Sen är det ju extremt bra fotbollsspelare också. Det gör ju saker och ting lättare. Men i stora hela tycker jag att vi är en stor enhet där inne. Det är mycket spelare som är i rull och mycket spelare som spelar. Många som är delaktiga. Och jag tycker liksom, kolla på Kalle, han har inte gjort knappt en enda minut i år. Och jag tycker han gör det fantastiskt bra i pressspelet och i övergångsfasen. Så att jag menar, det är liksom hatten av och mycket bra spelare. Från vad man har sett på till exempel DIF inifrån så verkar det som att det är rätt många spelare i laget som kan ta för sig och stå och skrika om det behövs i omklädningsrummet. Du är ju känd för att vara en sån spelare bland annat, men hur mycket hjälper det att det är fler som kan ta på sig ett sånt ansvar? Nej, men det är klart att det är många som är med och bidrar och alla är olika på sitt sätt. Så att och jag menar, vi gör en jättebra första halvlek nere i Sepsi, men även där utifrån det liksom så, här, så kände vi i halvtid att vi var ändå inte nöjda med hur vi avslutade den första halvleken. Och det tycker jag är en styrka i sig. Liksom. Vi är ju ett bra fotbollslag, men vi kan inte börja tumma på saker och ting. Och så sista frågan, hur skulle du bedöma din egen insats idag? Klart godkänt. Det är väl en bra summering. Skitbra. Tack så mycket, Mange.